Hej, underbara ni. Ja, jag har varit på jobbintervju idag. Det är därför jag är så propert klädd. Men jag tror det gick bra. Får se hur det går då. Men i vilket fall som helst. Nu ska jag öppna två glossyboxar. Uppenbarligen har jag två prenumerationer. Förut hade jag tre. Men då var någon dubbel så jag har sagt upp den ena. Ska vi se vad det är för någonting efter till de här då. Glimmer hälsar till er. Hon älskar att vara med. Och ännu mer, en till HelloFresh-kupong. Genialt. Den kan jag ge till någon av mina Tradera-köpare. De snälla får kuponger av mig. Men det är bara de snälla. De flesta är asnälla i väldigt fall som helst. Och just det, jag glömde visa er boxen. New Horizont. Så. Ska vi se vad det är för häftigt i den här då. Vad är det för fint? Jag hoppas att det är någon trevlig mascara eller någonting. Inte något tråkigt. Lip pumping glass. Jag vet inte vad lip pumping glass är. Är det vanligt läppglans? Ska se. Nej, det är genomskinligt läppglans. Då vet jag, jag har ingen aning om vad syftet är med genomskinligt läppglans. Men ja, ja. Någon annan får väl nytta av den. Så lustigt, jag är nästan en pojke. Jag är så mycket i det här som jag typ inte ens vet vad det är. Förutom i de allra bästa glossyboxarna, där vet jag vad det mesta är. Vad är det här för någonting? Någon ansiktskräm eller någon hudkräm. Jag får kolla vad det är. Är det ansiktskräm? Då säger jag den. Är det hudkräm kan jag behålla den. För jag behöver hudkräm. I perioder. Handcream. Hoppas den luktar gott. Lite grann. Den kommer jag behålla. Och det här är såna här... påsar man kan lägga under ögonlocken för att bli av med påsar under ögonen. Jag vet inte hur jätteeffektiva de är egentligen. Men å andra sidan, de kan vara väldigt bekväma. Så, och doftar gott, så jag föraktar dem inte. Vad är det mer då? Någon hårbehandling? Någon kräm för hår? Ja, det är ju inte så dumt. Alltså, jag älskar hårprodukter. Alltså, det är asnice. Så i den här boxen var det alltså Lip Power... någonting för ögonpåsar, någonting för håret, handkräm, någonting för ansiktet eller för huden. We'll see. Nu tar jag den andra. Jag hoppas att det inte är två likadana. Det borde inte vara det, för jag har sagt upp. Men gud. Är det två likadana? Alltså då, vänta, ska se. Okej, nu måste jag i så fall prata med dem. En till sån här. Det är ju inte så dumt. En till här då, förskupong. Nu har jag jättemånga. Vad bra. Jag får nog många säljare, många köpare. New Horizon. Alltså, den är ju grön istället för gul. Men jag tror att innehållet är detsamma. Eller? Troligtvis. Konstigt, för jag var så säker på att jag sagt upp en variant. Och sen är det vissa så här limited edition som bara finns i perioder. Och de... jag får kolla det sen. Det är ju inte ett problem. Jag ska kolla upp det. Ja, det är typ mer eller mindre exakt samma. Så lip powder. Fast inte exakt. Shampoo för färgat hår. Jag har ju blekt hår. Men det kommer säkert till användning. Som jag sa tidigare. Jag älskar hårprodukter. Hudkräm. Exakt samma sak. Den kommer till användning. Och den här ansiktskräm eller hudkräm. Vad den är. Och den här för ögonpåsar. Ja, ungefär samma. Som sagt, jag ska kolla. För jag vill egentligen bara ha en box varje månad. Jag vill inte ha två med likadant innehåll. Sen händer det väl att jag beställer någon så här limited edition. Men det är ju bara i perioder. Jag är säker på att jag sa upp den ena boxen. Men det kanske... eller så sa jag upp den innan den här skickades. Men ja, det är inte intressant för er. Man bara babblar. Ja, nu måste jag sätta upp en brandvarnare på nytt igen. Jag vet inte om ni såg det i tidigare inlägg, men brandvarnaren väckte mig i natt med typ ett pip i minuten.
vilket betyder byt batteri. Och jag var väldigt högt i tak och kunde inte sova ur det där lilla pipet i minuten, så jag var tvungen att plocka ner den för att ta upp batteriet. Och jag har ingen stege hemma. Och det är jättehögt i tak och jag når inte upp, så jag får ställa mig på ett skrivmaskinsbord jag har, som har hjul. Så livsfarligt. Och jag har ändå svårt att nå den, och så fick jag luta mig mot en klädhängare som också har hjul. Så ja, mer eller, det är väldigt livsfarligt i grunden. Men jag lyckades nå den, och så fick jag ner hela den svarta ställningen som håller upp den. Så jag bara, oh men gud. Men jag var så himla trött så jag bara ryckte ut batteriet och la mig. Nu har jag varit och köpt ett nytt batteri, och jag ska se om jag kan få upp den igen. Det tror jag att jag kan. Eftersom brandvarnare, ja ni vet, det är både, det är lag på det i Sverige att man ska ha det hemma, och det är livsviktigt, så ja. Men ja, så det var en lite speciell natt. Det var tur att jag inte slog sönder med en hammare, för jag var så trött att jag mycket väl hade kunnat göra det. Men det gjorde jag inte. Tur det, för i sådana fall hade jag behövt köpa en ny. Jag hade till och med varit lag på att jag måste köpa en ny, så ja. Men jag ska fixa det problemet nu. Så ja, vi får höras under dagen, hörni. Ni får ha det awesome, alltså. Hej!